välkomna till Hundtvådd med Martina Thun. Det är jag som är Martina. Och jag har självklart med mig min hund Irma. I det här programmet så träffar jag en känd hundägare i varje avsnitt. Och så pratar vi bara om hur underbart härligt och ibland prövande det är att ha hund. Och idag är jag kanske lite extra glad eftersom det är min kollega och vän Hanna Hellqvist som är här. Välkommen. Hej, tack. Du har ju alltså Ines som springer omkring i kulissen. Ja. Din tax som är här med dig. Ja, du är smart, smart grepp. Kommer nu Ines. Nu kommer det gottis. Hoppa på det. Så jag hoppar på det. Ja då. Nu kan ju alla som har... Vänta, duktig, vänta. Och du väntar okej, vi väntar in det här momentet. Ja. Varsågoda då. Åh, vad duktiga hundar. Ska de gå nu båda? Nej, vad tråkigt. Fan. Det där kunde du ha övat på när du hade gjort ett sånt grepp. Kom här Ines. Du kan ligga där. Nej, men du syns i bild. Hon ska alltid gå iväg och tro att jag ska ta dig ifrån. Det här som... man kunde ju se rätt tydligt att det var ju en till hund här nyss. Ja, precis. Det är Bo. Det är Bo, ja. Det är inte din. Nej, det är inte min. Utan det är vår... min vän, eller vår vän Agnes Låkelin, hon är utomlands och då har jag avlöst hennes föräldrar lite grann som tar honom också. Du har ju haft Bo ett par dagar väl? Jag hade honom mellan torsdag och fredag och sen i natt. Ja. Och nu tror jag Jan Erik ska komma och hämta honom. Han har varit i Italien. Ja, men det här är för internt. Ja. Långtråkigt direkt. Ja. Men du, det här är, jag tycker ju mycket om då att fråga gästerna hur de liksom, att det blev deras hund och dem. Hur man har träffat sin hund. I det här fallet så ser jag kanske lite extra mycket fram emot att ställa frågan. Hur kommer det sig att just Ines hamnade hos dig? Okej, jag tar det från början. Ja. Du har en stor del i detta. Det är sant. Men den största delen får jag nog ändå säga att min kompis Nersta Bratt hade. För han hade ju en dvärgtaxhane. Men var det större än min del? Nej, men det var inte för att ta ner det här direkt nu. Nej, okej, det var inte större. Okej, du blev inspirerad av Nersta Bratts att det blev just Ines var ju bara din förtjänst. Okej, förlåt. Börja från början då. Men att jag blev intresserad av rasen, det var att vi umgicks jävla mycket, jag och Nersta. Och han hade den där lilla Beppe som var helt underbar och kom jättebra överens med min katt och med mig och var liksom lätt. Jag var väldigt mycket hundvakt att ha honom. Ja. Så jag liksom var van att bära omkring på honom och ha honom men med det mig. Det var en strävhårig... Var det dvärgtax eller stor? Ja, nej, det var en dvärgtax. Ja, de är så söta. Ja, underbart. Ja. Blev ju kär i Beppe. Ja. Tyvärr också i Nersta Bratt. Så att vi fick... Det hade riktigt för, men det ska vi inte prata om här. Nej, det ska inte göra. Men sen så flyttade han till Australien och Beppe flyttade till Värmland och jag var utan hund. Och... var tvungen att ha en hund. Och då såg ju du den här annonsen på Blocket. Ja. Dvärgtaxvalpar till salu. Ja. Det tog 1,5 timme att köra. Jag och min kompis Maja åkte iväg. Och det var ju egentligen bara så att jag visste att de var leveransklara 2 dagar efter... 2 dagar innan vi skulle sluta för sommaren på morgonpasset. Just det, för vi har jättelångt sommaruppehåll och det är ett perfekt uppehåll att ägna till en hundvalp. Ja, precis. Och jag visste så här, 2 dagar, det klarar jag även om... Även om jag inte vet vad jag håller på med så vet jag att jag kommer klara det 2 dagar. Men det var ju roligt när du åkte dit, apropå också hur man så här känner vilken hund man hör ihop med. För du åkte till de här valparna och alla var jättegulliga förstås, för det är små taxvalpar. Mm. Men visst bestämde du dig för en annan? Ja, bestämde mig för en brun. Ja, vår andra kollega Hanna Åkesson, hon tipsade om hur hennes föräldrar gjorde när de skulle skaffa hund. I alla hundböcker så står det så här att man ska ta den valpen som är mest framåt. Ja. Som kommer fram först till en och så här. Hon bara, så har vi aldrig jobbat. De har alltid tagit den blygaste, tröttaste som är liksom så här, inte bryr sig så mycket. För att det är liksom den energinivå som man klarar av. Ja. Så jag gick ju fram till den som sov helt enkelt. Ja. Som verkar liksom mest avslappnad. Du bara, här blir inte mycket jobb, skönt. Ja, exakt. Hon heter Isa, precis som min katt. Just det. Och jag bestämde mig för att köpa Isa. Men då var, för hon för var... du åkte ju därifrån. Och du sa, den vill jag ha, åkte hem. Ja. Eller hur? Kom på vägen hem. För hon hade 4 syskon tror jag det var, eller om det var 5. De var alla bruna utom hon som var svart. Mm. Och sen var det bara fåfänga. Nej, men jag vill ha en svart tax. Med bruna tecken. Jag vill inte ha en brun tax med bruna tecken. Jag vill ha en svart. Så ringde jag ändra mig. Ja, det kom du på sen när du kom hem. Ja, i bilen. Ja. Jag ville passera Uppsala. Jag bara, nej, jag tar den där svarta istället. Det där är ju så... Bara fåfänga. Det tycker jag är så roligt, för det är så många... Alltså som jag själv med Irma, så... Det var ju inte alls vad vi skulle ha. Vi skulle ha en lite större hund och vi skulle inte ha den där pyttelilla. Men jag blev ju så... Det var som så här... Jag blev så kär, jag bara måste ha henne. Det är många hundägare som är så, och då visste jag att jag... Du är rolig som är så här, ja, den här var fin. Och jag bara... Fast jag vill ha en som är finare. Så jag tar den som är... Det är ett väldigt roligt sätt som ni blir ihop på, tycker jag. Ja. Men det här är ju väldigt intressant för mig, eller spännande, för jag tänker ju att i det mesta jag gör och när jag tänker på saker så tänker jag att det är liksom miljö och uppfostran som sätter grunden för vem man, eller liksom, ja, men som har störst inverkan på vem man blir.
Det var ju naturligtvis inte att jag hade såna tankar när jag satt i bilen och bara, nej men jag det tycker jag är snyggare med svart. Men det är ju så, för den här hunden som var, alltså när man åker och kollar på valpar, de är alla skitgulliga, men de är ju också helt liksom blanka. Det är ju ja, så här, ja. man träffar dem en ganska kort tid och sen... Men det är ju som, roligt, för att nu när hon har blivit stor, ja, så är det ju liksom, så passar ju ni två jättebra ihop. Ja, men det är ju alltså då har du ju fått rätt hunden då, det måste ju kännas ja, så. Ja, eller så har jag gjort rätt hund. Ja, det kan ju vara så att du har format henne till den du vill ha. Ja, men som en liten mini-mi. Jag tror det är så. Ja. Alltså, det är klart att de måste ha rätt förutsättningar. Och jag såg på alla, jag kollade på föräldrarna, de verkade skitbra. Det var en liten kennel, det var i hemmamiljö, det var liksom, jag fick väldigt förtroende. Ja. Men jag menar, av alla av de valparna så vet jag inte hur stor skillnad på personlighet det är. Jag vet inte. Men sen har ju jag verkligen arbetat med henne för att få henne som jag vill men ha. Men du, hur är en vanlig dag för dig och Ines då? Ja, men jag vaknar ju alltid med andan i halsen. Jag vet. Kanske av att jag ringer. Varför är du inte här? Nej, det hör inte hit. Var länge sedan. Ja, det var det. Det var jättelänge. Vilken kamera är det? Ja, chefen. Nej, men vi går ut och sen går jag till jobbet. Och sen kommer jag hem och så går vi ut. Och sen lägger jag mig och sover i 2 timmar. Då ligger hon och sover i 2 timmar. Men jag är ganska soft liv. Det är ja. Inget så här ut och gå 4 timmar i skogen eller att ni går på agility training. Training. Nej, det är inget sånt. Ja, men hon kan göra det också. Alltså, ja. Det var ju en period jag gick jättemycket. En dag tror jag gick 2 mil. Åh, nu kommer det vara någon som är förbannad. Man ska inte gå ut med dvärgtax i 2 mil. Nej, men det var en och en halv dag, säger vi. Vi kompromissar. Det var inte det för att hon var liten och folk var arga för att du gick med en bebis? Eller jo, men var det var också så att man inte fick ta promenader när hon var liten. Att hon skulle växa konstigt. Ja, just, ja, jag kommer ihåg att det var någonting med det där. Det är väldigt mycket regler. Det är ju väldigt mycket regler. Alltså, det är ju regler för en hundägare som kommer på något sätt från så här hundcommunity och andra hundägare och hundentusiaster. Alla har ju en åsikt om hur man ska göra. Det finns ju också någon slags regler eller... tyck och tänk från folk som inte har hundar eller gillar hundar. Mm. De är ju också med mycket och så här, ja. Ska tycka och tänka och säga till. Och, det tycker jag man märker bara man går ut en vanlig promenad alltså ut runt kvarteret. Jag kan säga att det hände mig för 20 minuter sedan. Ja. Vi satt och väntade på, ja. I foajén på SVT här. För då, jag har henne lös. Som jag är hundvakt till, han är en riktig jakthund. Han kan man inte ha lös, han har man i koppel. Och jag har koppel på henne också. Men när jag har honom i koppel, då går, alltså hon går fot. Hon går precis vid honom. Och även när jag har några lös när jag är själv, så har jag henne under kontroll. Alltså jag har henne lös på ett väldigt övervakat sätt. Alltså hon är jättelydig. Hon är bättre när jag inte har koppel på henne än när jag har koppel. Ja. För när hon inte har koppel, då har hon mycket större koll på mig. När jag har koppel, då kan hon skita lite i det. Så här. Där är ju du också väldigt tuff att du, förlåt vi ska tillbaka till igen, men du är ju så här, du åker till köpcentrum och låter henne gå lös. Ja. Och det är ju liksom, tycker jag, modigt. För det skulle ju jag, Irma är ju också jättejätte, hon går ju liksom alltid vid mina fötter. Jag behöver ju aldrig koppla henne. Det är bubbelvatten, men det går bra. Nej, kanske. Det är inte bubbelvatten. Okej. Men jag skulle ju inte utsätta mig själv för att ha henne lös i ett köpcentrum. För att jag vet om att folk skulle vara säga till och vara rädda. Och då blir jag så här, jag vill inte utsätta mig för det. För jag tycker det är jobbigt när folk bara, men jag är ingen hund. Förlåt. Och så är det så här, ja men det hände ju då i lördags. Ja. Vi var ute. Det hände, men det är ju bara så här, ja, okej, jag respekterar att folk är rädda. Men när folk frågar så här, gud, vågar du ha henne lös? Så här, ja. Annars skulle jag ju inte ha det. Om jag skulle inte släppa lös om jag inte litar på honom. Nej, men precis. Om jag trodde hon skulle sticka. Men det tror jag inte hund... Folk utan hund fattar inte det där. Att man liksom, man litar på sin hund och jag vet att hon inte skulle göra sig eller så. Men det tror jag inte... Jag tror inte de tänker så. De är bara så här, hund! Ah! Ja, det där är en jättekomplicerad fråga. Det är skitkomplicerat. För folks rädslor, det är oförståeligt för dem själva också. Ja. Alltså en rädsla är inte logisk. För då, eller vissa rädslor är logiska, men så här, fobier som man var extremt hundrädd för att det hänt något när man var liten. Eller var rädd för ormar, eller var rädd för små utrymmen som jag är som inte vågar åka hiss. Alltså när jag tänker logiskt så vet jag att jag kommer inte dö i den här hissen. Det finns ju en larmknapp. Men du menar ju på mycket att man ska försöka, eller alltså du har ju ett väldigt ett tufft sätt att se på hundrädda människor. Alltså jag kan hålla med dig till viss del, men jag har ju en väldigt respekt för att om jag har Irma lös, så för när vi köpte henne så tänkte jag ingen kan vara rädd för henne för hon är så liten och hon är så söt så att alla älskar henne. Och det var liksom första promenaden så lät jag henne liksom gå ut i långkopplet fram till en tant som bara ta in hunden, ta in! Och man bara,
en sån chock för mig att hon var rädd för den lilla. Men jag har liksom lärt mig att man kan vara rädd för en sån liten. Och jag har någon slags respekt för att inte så här låta henne bara hoppa på någon som verkar vara... Men du är mycket tuffare i ditt sätt. Nej, men jag tänker inte så. Jag tänker inte så här att hon är så liten. Alltså på ett sätt, ja, hon är ju... Hade jag haft en stor hund som har gått lös, då har jag större förståelse för att folk blir rädda. Men jag tänker ändå... alltså jag kan fatta att folk är rädda, men när jag har henne lös och hon går bredvid mig, så är det på något sätt ett kvitto mer på att jag har koll på min hund än om jag har henne i koppel, förstår du? Ja, men jag, absolut. Ja. Men jag sen så får jag ändå respektera det. Att liksom folk blir rädda. Men vi hade ju, det var ju något program som vi, i morgonpasset som vi hade någon person där den här diskussionen kom upp, och det var jättemånga hundrade människor som hörde av sig och bara, men om man gör så här då, och om man gör så här, och till slut var han så här, men om ni är så rädda så att liksom, ni kan inte ens nästan se en hund på gatan, då kanske ni ska söka hjälp. Alltså precis som att jag kanske måste söka hjälp om jag aldrig någonsin kommer kunna åka en hiss. Eller gå på toaletten själv för att jag inte vågar låsa. Alltså, ja, då kanske det är ett problem som jag behöver ta tag i. Men folk som är så rädda, jag upplever dock att det finns liksom väldigt många parametrar i det där. Att en del bara blir lite så här rysiga typ när de ser den. Alltså, men som du berättade när du var i köpcentret och Ines var lös. Mm. Att det var jättemånga som så här ryggade undan och hoppade undan. Det var två stycken som blev liksom förvånade. Så här. Men det vet inte jag om de hade blivit om jag hade haft... För de var ju liksom vid mig. Ja. Men kan det vara att de är otroligt hundrädda eller otroligt allergiska? Ja, jag vet inte om allergiker. Ja, det kanske både och. Oftast tror jag det där hänger ihop att det är något så här, att de har varit allergiska när de var små, och deras föräldrar varenda gång det har kommit en hund så bara, att det liksom har satt sig i en sån rädsla. Men vi måste bara berätta det som hände i foajén nu, för att jag har, eftersom jag hade henne lös. Och så sitter ett sällskap, och de flesta tycker att det är roligt med hundar. Och hon som sagt är ju gullig, och de är så här, man är ganska bortskämd med det också. Ja, man är det. Nu är det, men jag har ju vuxit upp med en helt annan slags hundar som inte har varit lätta. Nej, men då börjar de ropa på henne. Och så här, kom då, kom då. Jag bara, nej men ropa inte på henne. Och de fortsatte så här, jag bara, nej men ni får inte ropa på henne. Nej, varför inte det? Det är för att jag skulle inte våga ha henne lös om hon kom till vem som än ropar på henne. Mm. Det är ju huvudkriteriet för att jag ska kunna ha henne lös. Ja, att hon ska lyssna på mig och att inte vem som helst kan... Vad jävla tur att de inte satt med korv, för då vet jag inte hur det hade gått. Men vad var det för människor? Nej, men det var några som jobbade här. Det var inget... Vad är det för jävla idiot? De menar ju inget illa. De menar ju inget illa. Varsågod, Bosse. Men det där är... Alltså, folk som inte har hund själva kan inte tänka i de här banorna. Och har man dessutom någon slags rädsla på, så tror jag att man agerar väldigt mycket utifrån någon slags... Alltså, det blir irrationellt. Jag kan tycka att det är besvärligt också, ibland, med andra hundägare som är sån här... lite besservissare typer. Alltså, jag var också med om det precis häromdagen när jag var ute med Irma. Mm. Irma är ju tjej, men kissar som en pojke, så hon lyfter ju ett ben. Ja, just. Och gärna mot väggen. Mm. Och det är bara så det går till. Och då kommer det en dam, inte 80 men kanske 55, med en schnauzer som såg lite så här ut. Jag upplevde det, men jag kan läsa in det efterhand, jag vet inte. Och så stannar hon vid mig och säger... Lås inte hunden kissa mot väggarna. Det blir så fula märken. Och man bara... Men... Då kvävde jag något och gick. Ja. För att jag kände att det bubblade upp en ilska som var omotiverat stor. Jag bara gick därifrån. Men då kan jag också känna en jävla aggression mot andra hundägare som ska vara så här... Du vet väl att man gör så här? Och man finns bara, det någon som alltid gör rätt som bara... Men det är ju helt självklart att man inte... Man bara, vet vad som hände min mamma en gång? Mamma! Hon sitter i kontrollrummet. Om man inte somnar ifrån. Vi var på hundutställning. Jag, mamma och pappa, då hade vi fårstyr på den tiden. Ja. Stora fågelhundar. Mamma ska ha... Hon håller i kopplet på Karro, hette han. Medan jag tror jag var uppe med den andra hunden och gick så här. På utställning? Precis. Ja. Och pappa var väl ute och rökte eller något. Och mamma sitter med den där hunden och han går omkring där. Och så är det någon som har haft en sån här, du vet, ryggsäck som är fällstol också. Och han ställer sig och pissar ner hela ryggsäcken. Och mamma bara typ märker ingenting först. Och pappa blir ju vansinnig. Men den andra märkte ingenting heller. Så här, det jag vill säga med detta är. Det är djur. Det finns inga
Det finns inga garantier för något. Inte, liksom, det finns inga garantier för att jag alltid har stenkoll på henne när hon är lös, att hon aldrig skulle inte lyda mig. Det finns inga sådana garantier. Och det här att hundar kissar på en vägg, vem fan stör det? Det var en annan hundägare. Jo, jag förstår. Och där är det liksom, kan jag uppleva ändå att, för jag håller med dig, de flesta av oss som har hund är ändå så här, ja men om någon hund skulle råka kissa här inne, det är inte hela världen. Det är, alltså, man är ganska så laid back ändå, men det finns några. Det finns ju också väldigt många, de är i och för sig över 80 allihopa nästan upplever jag, som när ens hund har bajsat och man tar fram en påse och har trätt på den på handen, så vill de ändå komma fram och säga, du plockar väl upp bajset? Och man bara, nej. Jag står bara här med plastpåse på. Men du ångrar mig. Men nu tänker jag, alltså det är så här, det finns vissa som bara måste vara med och peta i en så här uppfostran av hund och att man och har väl, hund. Ja, och det är väl därför det är så tax. Alltså det jag menar lite. Man kan inte göra alla rätt som en hundägare. Nej. För att en hund är den egen individ. Jag kan uppfostra min hund så gott jag kan till att bli den hund som jag vill ha och som jag vill liksom att andra människor ska träffa. Men det är en egen individ och därför vet folk som har det här behovet av att gå och gnälla och liksom få visa, ja, det här visste jag bättre än du och nu har du, det här har inte du tänkt på men det har jag tänkt på. Och jag vill säga till. Ja, och det är så viktigt för dem att få göra det och det är så perfekt med hundägare för att de har alltid gjort något fel. Ja. Det är alltid något fel. Det märker ju vi väldigt mycket, de faktiskt ganska få gånger ändå. Vi pratar om hund i radion. Eller okej, vi pratar kanske ofta. Men att folk då vill... Alltså, att man får mycket skit för att folk ska så här, tillrättavisa och säga att man har fel. Ja, men det var ju som en gång då när vi pratade i morgonpasset. Och det var så här, jag berättade när jag var ute med Ines i parken. Och hon går liksom inte fram hur som helst till andra hundar. Speciellt inte till stora hundar. Nej. Verkligen inte. Och då var folk så här... Ja, och då är det på ett sätt bättre att ha henne lös. Än att ha henne kopplad om det kommer en annan hund som vill henne illa. För då kan hon komma undan. Och så trasslar de ihop varandra och så bara... Ja, men så på det, för folk är också så här, ja men tänk om någon skulle vara dum. Ja, men då är det ju bättre att hon inte har koppel. Så pratade vi bara pratade om hur vi gjorde i parken då där jag bor. Och då var det någon som hörde av sig och bara... Vad fan Hanna, låter du din hund hälsa på andra hundar? Har du inte hört talas om noskvalster? Ja, men det där är ju en typisk sån grej. Jag har inte hört talas om noskvalster. Nej, men ska min hund inte få hälsa på andra hundar? Nej, jag hade ju en jämthund va? Och den fick noskvalster. Det var hela jaktsäsongen förstörd. Ja, men det här är liksom en dvärgtax som i bor stan. I city. Ja, som inte behöver missa jakt. Men det där är också någon som har varit med om någonting en gång. Och nu ska jag tillrättavisa dig. Det där ligger väldigt djupt rotat hos många hundägare. Som vill liksom mästra en, upplever jag. Men jag har ju också på sista tiden... antagit en position som jag känner är ganska problematisk men som jag ändå inte kan ta mig ur. Och det är den här, vad fan, lugna ner dig lite. Ja, men du hör den jättemycket och det tycker jag är imponerande. Men det är också läskigt eftersom jag vet ju vad man... Alltså det finns ju en anledning till att jag inte säger någonting till tanten som skäller på mig för att Irma kissar på väggen. Jag vet att man kan hamna också i... Eller jag tror att man kan hamna i jävligt jobbiga situationer. Att det kan bli nästan bråk liksom. Ja, visst, det tror jag också. Jag har ju nästan hamnat i bråk en gång. Ja. Och jag hoppas att jag träffar på henne snart igen. Och hon kommer att få mycket skit. I vilken situation föranledde bråket? Ja, men då var Ines liten. Och jag tränade henne på att vara lös. Och det är ju så här, en hund är ju inte... Den kan ju inte saker från början. Man måste lära dem. Ja. Och i början innebär det också att ta vissa risker om man nu ska, som jag hade som mål, jag ska kunna ha henne lös i stan och hon ska gå bredvid mig. Mm. Jag minns att du övade jättemycket på det där. Ja, men det gjorde jag. Mm. Men då kom det en kanin. En dag när jag övade henne och det var ganska liten och det kom en kanin och den sprang in och det var liksom det var någon byggarbetsplats där det liksom låg grejer, den här kaninen stack in under och Ines efter och jag ropade men du vet jag satt igång så här hennes jakt. Det går inte att bryta. Nej. Och det kunde ju sluta liksom jätteilla. Allt kan sluta illa. Ja. Visst. Men ja, jag tyckte ändå... Ja, och då hör jag i alla fall att någon som skriker och gapar med världens liksom arga så bara, koppla hunden! Vad fan har du på med? Alltså, hon var så aggressiv. Och jag kan inte koppla hunden för jag får inte tag på henne. Jag skrek, jag var ju rädd själv. Liksom. Ja, ja. Och hon står med sin hund som är liksom en stor svart som hon liksom får hålla så här, med munkavle. Så här. Ja. Hon bara, vad i helvete håller du på med? Har du släppt denna lilla lös? Är du inte det minsta rädd om det? Så hon bara skällde ut mig fullständigt. Och jag bara så här, jag var ju själv rädd. Helt skärrad. Jag fick tag på Ines och var bara så här,
tacksam och rädd och ledsen. Och så får jag den här jätteutskällningen. Och sen, jag tänkte jättemycket på henne. Men sa du något? Fann du dig? Och så, eller gick nej, du därifrån nej, och bara, jag fann mig inte. Jag bara, du var så skärrad. Men så pratade jag pratade med en som kände till den här människan. Och hennes hundar är väldigt en speciell ras. Jag tror att hon var liksom rädd för att hennes hund skulle sätta efter min hund. Ja, okej. Okay. Så hon blev jätterädd och därmed lite arg. Ja, men hon är också för vana att skälla ut andra hundar. Ja, okej. Okay. Ja, för att hon vet hur man gör. Mm. Men henne träffade jag nu på gatan för några dagar sedan. Och då när jag går ut ur min lägenhet öppnar jag dörren, då går Ines ut, så väntar hon på mig. Då kommer hon med sin hund där några meter bort. Och Ines bara kollar på den där hunden och den blir ju så här. Ja. Och skiter fullständigt i den, för att hon har ju liksom alltid fått gå fram till andra hundar och träffat alla. Hon bryr sig liksom inte längre så mycket om. Och jag bara så här, och hon, då var hon lös. Jag bara tänkte nu kommer hon liksom skälla ut mig. Ja. Men så hoppade jag in i min taxi så hon hann inte. Men gud, jag trodde du hade skällt världens skällning. Och då, jag bara... Det blev ingenting, för jag var i telefon och taxi stod utanför och väntade. Och Ines bara kollade på hennes hund, så gick hon till taxibilen som hon är van vid att göra. Och hon gick förbi och, du vet, och jag var i telefon. Men så jag det fattar ingenting. Varför du vill träffa henne en tredje gång. Då vill jag veta vad du har liksom... Nu måste ju du ha funderat ganska mycket på vad du ska säga för dräpande... Ja, tyvärr har jag inte kommit på något dräpande. Jag tänker liksom att det som är bäst är ju bara att visa att kolla vad det blev av min hund. Ja. Du måste gå med din hårt spänd med munkavle och jag kan ha min lös. Och hon du menar bara att så här, visa hur, inte med ord på något sätt så här, skälla tillbaka. Nej, hon får gärna följa ut mig igen. Ja, och du kommer medan bara hennes så här... hund står och dräglar när hon ser min hund. Hon fradgar och bara... Ja. Visst, det får hon gärna göra. Det var roligt att du ser fram emot att träffa henne också. Bara... Hon skrämde ju skiten ur mig. Ja, jag förstår verkligen det. Men har du någon gång liksom... Kan du kan säkert svara jävligt dräpande. Om det kommer fram en sån här snoffs med schnauzer och bara... Du, 1-0 till mig för min hund kissar inte på väggen. Säger du någonting då? Vad säger du i så fall? Nej, men det hände ju... Det var ju inte alls länge sedan som det kom fram en dam med hund som var så här... Vågar du ha henne lös? Jag bara, ja, annars så skulle jag inte ha det. Alltså... Om jag skulle tycka att det var farligt så skulle jag inte ha henne lös. Nej. Alltså, men var det var en dam utan hund eller? Nej, hon hade hund med sig. Är det sant? Ja. Och då frågade jag så här, är det okej om de hälsar? Ja, var det en annan hund? Så här. Och så sa jag, varsågod Tine, så gick hon fram och hälsa. Och då sa jag, men gud att du vågar ha. Ja, du vet, alltså, de som oroar sig i en ställe. Ja, men också när det är hundägare som kommer med sin hund och som är så här, gud, då vet man att det är en ganska osäker, alltså då är man inte så jättesäker på sin egen hund om man liksom ska oroa sig för någon annans. Då vet man inte hur man så här övar upp det. Jag tror kanske att hon var hund, va? Jag vet inte riktigt hur det var. Men gud, nu känner jag mig som en sån jävla, nu känner jag att jag bara, gud, jag är världens bästa hundägare. Ja. Min hund, hon gör mig sann ingenting och det vet jag. Men du har ju övat med henne jättemycket. Jag har övat. Du har övat så 17 på det här med att hon ska vara själv. Alltså du har verkligen lagt ner tid på det. Det måste man få malla sig lite över, tycker jag. Ja, men jag mallar mig lite för att jag tycker att hon är en väldigt bra hund. Men sen, så, som sagt, det finns inga garantier. Man kan inte vara helt säker. Mm. Och... Ja, så jag därför... vet inte, jag vill bara liksom lägga in den brasklappen. Nästa gång du går i ett köpcentrum och folk hoppar undan av rädsla, du bara, ja, det finns inga garantier, men hon är schysst. Jag vet inte vad jag vill säga med det, men så här, det som jag har tänkt på och det som vi också har pratat om i radio, så här, ja, nej, man får inte röka på uteservering och då blir folk, alltså för folk tycker liksom att de ska inte utsätta. Alltså, jag vet inte, vi är på väg mot ett sånt, på ett sätt, kliniskt samhälle, så här. Alla ska respekteras. Allergiker kan inte... Alltså jag fattar att folk som har allergi inte kan liksom sitta bredvid en hund på bussen. Men alltså, jag vet inte. Det är bara... Alltså, det är ändå störigt. Det ska vara sådana luft... Alltså vattenskott mellan alla olika människor. Alltså rökare och hundägare och allergiker och barn. Det kan vara ganska jobbigt att vara hundägare bitvis faktiskt. För att det är så mycket sånt där som är liksom... Men det tänk är på oss. Man bara, fast jag tänker verkligen på det. Och jag tänker... När jag är på landet på somrarna, då är det fan med en jävla blandning av alla människor. Mm. Det är ungar och det är hundar och det är rökare och icke-rökare, vegetarianer och falukorvs... Alltså, det är en jävla blandning av folk. Och så vill jag ha det mycket mer än att det ska vara så här. Sen får man ju respektera varandra i den mån det går. Ja. Men ibland så kan man ju inte...
Jag vet inte. Man kan inte vad roligt, vad roligt att du liksom nästan avslutar med en slags vision av ett finare liv med hund. Apropå det så måste vi komma till landet till er i sommar. Självklart. Jag ska ju fixa pool. Jag vet att du ska fixa pool och vi vill bo i nybyggda huset. Men det behöver vi inte prata om nu. Skicka sponsorgrejerna till. Det här är ungefär som SR i stort sett. Ja, jag verkar vara samma så man kan inte. Ja, jag vet. Det var därför det var ett roligt fram. Ja, roligt. Du, tack då. Tack. Att du kom hit. Mysigt. Ines har gått ur bild men jag vill säga till alla som tittar att om man vill vara med här och kanske ställa frågor eller dela med sig av tyck och tänk eller gulliga bilder för all del. Är det hashtag hundtvådd här då? Jo, det är diktigt då.